Under den här gudstjänsten så kommer vi att vi går in i en ny temaperiod som heter Vårt hem på jorden. Och du kommer också få se lite olika filmklipp av det som händer i församlingen nu, inte minst barnkyrkan, den nya ungdomsloungen och mycket annat spännande. Jag heter Mats Rosenblad och jag har den stora förmånen att få arbeta med barnen i den här kyrkan. Jag heter Tammy Holm och också tillsammans med Mats leder barnverksamheten här på Livets Ord. Vilken välsignelse det är att ha en barnkyrka som är en mötesplats för allt vi gör. Och det är så roligt, vi har sett barn bli frälsta, helade, filmen en helig ande. Så många vittnesbörd som vi kunde bara berätta om. Barn som kommer hit och de får träffa Jesus. Det som är vår vision för den här barnkyrkan, det är att barnen ska få komma hit och det ska få bli en som en mötesplats för barnen. Där de kan få träffa varandra och ha roligt på söndagarna och fredagkvällarna. Men också, kanske framförallt, att de ska få möta Jesus. Ja, att en grund ska formas i dem. Att de ska leva för Gud redan när de är små. Och det ser vi hela tiden händer. Att barn säger att när jag bad till Jesus den och den söndag eller på Europakonferensen, det var då den möten som jag fick träffa Gud. Och jag sa till honom att jag vill att du ska bo här i hjärtat. Och det tycker jag är dyrbart, det är viktigt. För att skapa ett barnmöte, en miljö för barn där de trivs, då behöver man ju verkligen, det behöver ordnas kulisser, det ska byggas upp, det ska tas fram, men också ställa tillbaka och sådär. Och under så många år så har alla dessa fantastiska medarbetare, trogna medarbetare, gjort detta. Men just det att nu har vi en egen barnkyrka, det är så betydelsefullt både för såklart alla barnen men också för alla ledare. Det är så uppskattat. Ja. På grund av vårt hem på jorden för ett år sedan så är vi så glada att vi har kunnat färdigställa den här barnkyrkan. Och det gör ju också att de här söndagarna, fredagkvällarna när vi kommer hit och alla de här barnen kommer hit. Det blir en höjdpunkt för alla ledare som kommer för man har en plats att komma till barnkyrkan. Men självklart också för barnen att få komma hit och få möta Jesus och få sina liv berörda av honom. Det är något helt fantastiskt. Kanske har som en treåring tänker tillbaka på sin barndom och tänker på barnkyrkan på Livets Ord, att de fick träffa Jesus här. Tänker att vara med i deras liksom, vittnesbörd som de delar när de är stor och vuxen till alla andra. Liksom, att det var just den dagen, det var på den Europakonferensen att jag satt i barnkyrkan och fick mitt liv förvandlad. Det är ett stort uppgift vi har att vara med och hjälpa nästa generation att följa Jesus. Jag heter Sebastian Asklund, är ungdomspastor här i kyrkan. Och det är jag som är Fabbe, jag är nog lite mer hans assistent. Man kan säga att det är ett väldigt varierat jobb vi har. Det är så mycket olika grejer som händer. Allt ifrån att vi sitter och planerar och sen att vi träffar våra volontärer då, som vi har här som jobbar. Till att vi hänger här uppe i loungen, träffar ungdomar och så vidare. Men innan vi hade ungdomsloungen, då var det ju verkligen, det var trångt. Alltså visst, vi fick väl plats så. Och nu när vi har fått det här så ger det oss helt andra möjligheter. Både då för ungdomarna att hänga, men också för olika ledare och volontärer att komma in och sitta och planera och så vidare. Så det är ju natt och dag. Men bara fredagar när vi har möten efter möten, att kunna ha någonstans att vara som en grupp. Människor, ungdomar, spela FIFA, spela biljard, allt annat. Det har vi inte haft tidigare. Nej. Och bara det är ju bara så här, men bara wow, det betyder så mycket. Alltså visionen för ungdomsloungen, det är ju egentligen tre saker vi primärt har tänkt på. Det är dels då gemenskap, att det skulle få vara just den plats där ungdomarna kunde hänga. Både efter skolan och på vardagen, men också som vi sa efter ungdomsmöten eller andra saker man gör. Sen också då nytänk, att det får vara en plats av kreativitet där vi kan samla
både tonåringar och ledare att ge av sina gåvor, utveckla sina gåvor, kreativitet, allt detta. Mm. Och sen vill vi ju i förlängningen att detta också ska vara en plats för evangelisation. Att man bjuder med sina vänner på en, varför inte se fotboll i kyrkan eller modekväll eller vad man då än vill ha. Alltså ungdomar som en grupp så tycker jag att det är mycket mer tajtare gäng på ett annat sätt. Folk sitter ju i soffan och pratar med varandra på ett annat sätt än man har sett tidigare. Och så är de som inte varit i kyrkan tidigare vågar komma hit. Mm. Och vågar ta med sig folk till det här rummet. Mm. Det går till ungdomsloungen, det är där det händer. Jag tycker inte minst då i höstas när det här var nytt då, så märkte vi en markant skillnad på besöksantalet. För man hade hängt här under veckan. Alltså bara de har en liksom lunchrast eller de har håltimme på skolan, men då kommer de upp hit och, och hänger. Och då blir det steget att komma då en fredag på ungdomsmöte blir inte alls lika stort, utan det finns där i medvetandet under hela veckan. Liksom. Mm. Och vi har även många hemgrupper som kommer hit. Precis. På såna här hemgruppssamlingar mitt i veckan på onsdag kväll, tisdag kväll, vad det kan vara. Mm. Vi har startat läxhjälp för de som vill ha extra hjälp med läxorna. Och sen får man inte glömma att det är liksom två delar, både den här hängdelen då, men också den här kreativa ytan där vi har plats då för våra volontärer att sitta och arbeta, vilket vi gör dagligen. Mm. Men också då för olika grupper att komma in och planera inför youth conference eller planera ett läger. Det man ser är mycket mer 15-13-åringar som engagerar sig i kyrkan som vi inte har sett tidigare. Men nu har vi ändå en plats vi kan vara på och det gör allting mycket roligare. Mycket fler tjejer, det tycker jag. Nej, men vi är ju så oerhört tacksamma att vi har detta nu och det här är ju, känns som en fantastisk början på någonting helt nytt som vi vill bygga vidare på och utveckla. Ja, och vi, ja, det är bara början. Det är bara början. Halleluja, underbar sång, underbar proklamation. Ni kan sätta er ner. Så ska jag försöka fånga er uppmärksamhet med att berätta en historia. Det var tre predikanter som dog. Det var en baptistpastor, en katolsk präst och en karismatisk predikant. Och de dog och så kom de till pärleporten där Sankte Per tog emot och sa: oj, rummen är inte klara ännu, ni måste vänta. Och så bad Sankte Per djävulen att han skulle ta hand om de här predikanterna under tiden. Så djävulen tog dem till helvetet under det att Sankte Per skulle förbereda rummen då åt de här gudsmännen. Så gick det en tid och så efter några timmar så kommer djävulen tillbaka. Och han är ursinnig och han kommer till Sankte Per och han skäller ut honom. Nu får du släppa in dem här. Den här baptisten, han håller på att få alla frälsta. Och katoliken, han håller på att få varenda en här nere och be om förlåtelse. Och den här karismatiken, han har dragit igång en jätteinsamling till en kyl- och luftkonditioneringsanläggning. Jag är en karismatisk predikant. Och jag har ett ord ifrån himlen till oss här idag. Ett Guds ord. Och det kommer ifrån andra Korintherbrevet, kapitel 9 och vers 8. Så, du kan ju slå upp det om du vill så att det får lite mera tyngd för dig. Annars så ska jag läsa högt för dig. Andra Korintherbrevet 9 och vers 8. Och där står det: och Gud har makt att ge er all nåd i överflöd så att ni alltid och i allt har nog av allt och kan ge i överflöd till varje gott verk. Ska vi ta och läsa det här igen? Och Gud har makt att ge er all nåd i överflöd så att ni alltid och i allt har nog av allt och kan ge i överflöd till varje gott verk. Det är väl ett härligt ord som den helige ande har gett till oss idag. Och det är väl ingen överraskning att Gud har makt.
Inte heller att han har all makt. Vi brukar ju säga att han är allsmäktig, och teologerna säger att han är omnipotent. Det låter ju väldigt, väldigt fint, tycker jag. Men det här är inte bara en teologisk sanning, utan det här har en praktisk konsekvens. Och här står det att Gud har makt att ge oss all nåd. Och jag tänker, all nåd, vad mer kan man behöva än all nåd? Men det här Gud överraskar, för sån är Gud. Han ger inte bara all nåd, utan han ger all nåd i överflöd. Det på något sätt visar hur den Gud är. Han är liksom mer än nog, helt enastående. Varför gör han då detta? Vad är syftet? Det är väldigt tydligt här. Syftet är att Gud vill att du alltid och i allt har nog av allt. Och om du nu alltid och i allt har nog av allt, kan du tänka dig en situation där du då lider brist? Jag har svårt att tänka det. Alltså, om jag alltid och i allt har nog av allt, och detta är genom Guds nåd, någonting som han lovat mig och som han genom den helige ande gör tillgängligt mig. Det är ju helt fantastiskt. Men igen, du tänker för lite om Gud. Det är en risk att du begränsar Gud. Det är ju inte bara det här som är syftet. Det hade ju varit fantastiskt om syftet skulle vara att du inte skulle ha någon brist, utan alltid och i allt ha nog av allt. Utan syftet är också att du ska kunna ge i överflöd till varje gott verk. Detta är Guds vilja. Och då tänker jag, vad kan vara varje gott verk? Skulle det här vårt hem på jorden kunna vara ett gott verk? Skulle det kunna innefattas i varje gott verk? Ja, jag är ju benägen att tro det. Jag tror, när vi då jobbar med Guds ord, det är viktigt att förstå att Bibeln och Guds ord, det är en historisk dokumentation av Guds ingripande i historien, och det är fantastiskt. Bibeln och Guds ord ger vägledning och sunda livsprinciper. Men överallt annat så är det Guds levande ord, ett personligt tilltal ifrån himlen till dig. Den här boken är full av löften. Löften som Gud har gjort till oss. Och det här är ett löfte till dig. Det här är ett löfte till mig. Om vi inte riktigt tar till det på det sättet, då tror jag att du också missar den spänning som finns. Alltså det spännande i att leva i Guds löften. Och jag skulle vilja att vi gör det här personligt. Nu var ni väldigt fina och var med och läste det här. Men jag tänkte vi får upp på skärmarna här, och så tackar vi Gud för att det här löftet faktiskt gäller dig. Jag tänkte att vi liksom bara... Du kan ju fråga din granne förresten. Tror du att det här löftet gäller dig? Kan fråga det. Tror du att det här löftet gäller dig? Så kan du svara också när du fick en fråga? Va? Ja, det är mycket bra. Mycket bra. Då tar vi nu och bekänner tillsammans. Tack Gud att jag alltid och i allt har nog av allt och kan ge i överflöd till varje gott verk. Härligt att bekänna Guds ord. Det finns ett väldigt spännande liv i den helige ande. Att vara en Jesu efterföljare och vandra med Gud är det mest spännande liv man kan ha. Och jag skulle då hävda att världens lyckligaste, finns det ju många strävar efter lycka, alla strävar efter lycka, och det finns en tro att världens lyckligaste, det är de rika människorna eller de vackra människorna eller de berömda människorna. Men jag tror inte det är sant. Jag är inte rik, jag är inte vacker, jag är inte berömd, men jag känner mig som jag är en av världens lyckligaste. Och världens lyckligaste, det är de personer som hör Guds röst och som följer Guds röst. Och det kan man göra vare sig man är pastor, missionär eller affärsman eller sjuksköterska eller vad man nu är. Det är någonting som är för oss alla. Och här på Livets ord kommer det vara en konferens den
4 till 6 maj som heter Believe for Business. Och då skulle jag vilja uppmana dig som kanske då inte är i heltidstjänst på lönelistan som pastor och missionär, men som jobbar ett vanligt jobb och anmäler att vara med. För det här handlar om att ha tro för Gud i vardagen. Det är det mest spännande liv som finns. Och jag ska nu dela 2 vittnesbörd här utifrån temat då, att Guds nåd, all Guds nåd i överflöd, gör att vi i alla livets omständigheter kommer att uppleva att vi har nog av allt. Och dessutom när frågan kommer om ett gott verk, vill du ge till det här goda verket, så kommer du uppleva, ja men jag har ju genom Guds nåd möjlighet att ge till detta. Och de här 2 vittnesbörden, de ligger lite bakåt i tiden, men det hindrar inte att de illustrerar poängen. De hänröser från en tid när jag var vd på Bäcker Industrifär. Det här är på större delen av 90-talet var jag vd på Bäcker Industrifär. Och det är några vittnesbörd därifrån. När jag blev ombedd att bli vd på Bäcker Industrifär så var jag förhållandevis ung. Och det här var då ett rätt stort företag efter mina mått mätt, 220 anställda. Och jag skulle tillträda där då på hösten. Och jag minns ändå den, dels känslan av det här är Gud. För Gud, han gör ju alltid mer än vi kan tänka eller begära. Så jag kände, här är Gud. Men jag kände också en väldig vånda. Vad gör man som vd? Har du funderat på det någon gång? Ja, det kanske du har gjort om du är vd. Men liksom, jag hade inte varit vd förut. Jag var ung, alltså skulle jag vara vd för 220 människor. Massa civilingenjörer och kemister och tekniker. Jag började plötsligt fundera, vad gör man egentligen som vd? Ja, och vad säger man åt dem? Och hur leder man ett företag? Och det gjorde att den här sommaren när jag skulle tillträda så bad jag i tungor mer än jag någonsin hade gjort. Och jag började läsa Bibeln, det har jag alltid gjort alltså. Men jag hittade nya ställen i Bibeln som jag kanske inte riktigt läst så mycket förut. Ordspråksboken är väldigt levande. Jag gjorde ett bibelstudium och där någonstans hörde jag Guds röst. För jag ända sedan jag blev frälst och andedöpt så har jag upplevt bara ett tilltal att Gud har kallat dig att leva för Jesus i näringslivet. Och, det är liksom, och jag var fullständigt övertygad om att det här jobbet som vd på ett stort företag, det har jag fått därför att Gud har gett mig det ansvaret, det förtroendet. Han vill att jag ska manifestera Guds rike. Och jag bara kände, men du ska ta det här nu från ordspråksboken och när du börjar så ska du bara lägga fram de värderingarna där. Okej, så jag gjorde då så att allra första jag gjorde var att jag samlade alla cheferna där då, 34 chefer på ett konferenshotell ute vid Arlanda, och så gick jag igenom lite min bakgrund, talade lite grann om vision, talade lite om mål, strategi, hur det skulle bli mer lönsamt. Men jag har också en värdegrund, jag tror mål och strategier de förändras. Och så här är ju 90-tal, så det var en overhead-projektor. Och så la jag på då ett citat från ordspråksboken. Så, och läste det då. Talade om jag tror på hårt arbete. Så la jag på nästa citat från ordspråksboken. Jag tror på yrkesskicklighet. Nästa citat från ordspråksboken. Jag tror på långsiktighet. Och ett till då, citerar från Bibeln. Jag tror på ärlighet. Och du vet, svenskt näringsliv, det är inte så vanligt att man läser ur Bibeln. Jag kan bara känna det här på konferensen så att det blir jättetyst. Jättetyst. Men det är så, jag var ju vd då, så jag... Och efteråt var det någon som kom fram och sa, ja, det där var ju liksom kloka ord, alltså mycket bra så. Och sen samlade jag hela personalen ute i lagret dagen därpå och gick igenom samma citat från ordspråksboken. Och så skrev jag det i den här personaltidningen, vd har ordet. Så kan ju, så efteråt ska jag fundera, hade jag gjort det idag? Men jag gjorde det då i alla fall. Och det var en övertygelse om att Gud hade satt mig där. Jag var där för att göra en skillnad. Det här är nu 1992. Ni som levde på den tiden vet att Sverige gick igenom sin största kris efter stora depressionen.
Det var en fullständig kris. Och det innebar ju att alla företag gick dåligt, så också Beckers. Och det innebar att när det går dåligt i ett företag och man är styrelse, då visar man handlingskraft genom att sparka vd. Så sparkar man vd:n. Och så tog man in nästa. Och eftersom alla företag i Sverige gick jättedåligt, alltså omsättningen sjönk med 50%, så spelade det ingen roll hur bra man var som vd. Men nästa kille lyckades ju inte vända på bolaget, så man sparkade honom också. Och det var då man bad mig ta över. Men innan jag skulle ta över satte man in en sån här interims-vd, management for hire. Så när jag började här då, så hade det varit den här interims-vdn över sommaren. Och då hade det kommit ett antal ärenden som liksom lagts på hög. Ja, vänta på den nya vd:n. Så när jag börjar då, efter att ha samlat cheferna, titta på den här ärendehögen, så är det en fråga som bara intresserade mig extra. Det var en förfrågan om att Becker skulle sponsra med en stor mängd färg till Ryssland. Och det här var från något som hette ICCC, International Christian Chamber of Commerce. Jag visste vad det här var. Jag hade tidigare träffat Gunnar Olsson, han som grundade den här kristna handelskammaren. Jag visste att det var en man som levde det här spännande livet. Han var en del av världens lyckligaste som hörde Guds röst. Så jag tar kontakt med fabrikschefen och säger: du, vad tycker du? Vi har fått den här förfrågan att vi ska sponsra med färg. För det var så att Gunnar Olsson, han hade ett företag som heter Alphapack utanför Örebro, som levererade visst emballage till Beckers, därav relationen. Och hans enda kontakt in var med fabrikschefen där. Så jag frågar fabrikschefen och säger: nej, vi har ju inte sån här färg, vi tillverkar inte sån här färg, så det går inte. Och dessutom är jättestora mängder. Det var inte riktigt det svaret jag hade velat höra. Jag lever i att Gud har satt mig här, och att jag lever i ett sånt tillfälle att när det kommer ett behov, varje behov, då kan jag vara med och ge överflöd. Så jag tog kontakt med exportchefen som jobbar mycket mot Ryssland. Tommy hette han, och han kliade sig i huvudet och sa: Ryssland är ett konstigt land. Man vet aldrig vem man ska vara vän med, och en handelskammare, det kan vara bra att vara vän med dem. Det var allt jag behövde, så då... Okej, bra. Så fanns det ett telefonnummer till Alphapack då. Så jag ringer upp det telefonnumret. Och nu måste ni förstå då att det här är en tid när mobiltelefon, det var lika med biltelefon, något man hade i bilen. Man ringde fast telefon, och om personen inte var på plats så svarade han inte. Men jag ringer det här 019-numret, kommer till en sekreterare och säger: jag skulle tala med Gunnar Olsson. Ja, ett ögonblick. Och så kommer Gunnar. Jag har senare förstått att Gunnar vid den här tidpunkten var aldrig på kontoret. Han reste världen över. Han var där 4 gånger om året i samband med styrelsemöten. Men av någon märklig slump, som de kallar det för, råkade Gunnar vara här den dagen. Så han svarar i telefon. Och jag säger: hej, jag heter Per-Olof Jurell. Jag är ny vd på Becker Industrifärg. Okej, säger han. Ja, han visste inte vem jag var. Jag sa: men jag vet vem du är. Jag har hört dig tala, och jag är också en Jesus-troende. Ja. Och så berättar han att han var nu inne då i Ryssland. Och Ryssland efter år av fullständigt liksom stängda dörrar och kommunism och kristna som förföljde, så började landet öppna upp. Och han hade varit på någon stor ekumenisk konferens med pingstvänner och även representant för den ortodoxa kyrkan. Och där hade en som då var företrädare för ortodoxa kyrkan, som hade en stor kyrka som hette Antiochia-kyrkan, och som spårade sina stolta rötter tillbaka till Antiochia, ni vet, där Paulus utgick ifrån. Han hade då kommit upp till denna västerlänning och sagt: men du, efter 70 år av kommunism, när allt har förfallit, alla byggnader var gråa, ingen färg, och hans kyrka var helt förstörd. Så han: kan inte du, rik västerlänning, ge oss lite färg så vi kan måla om? Och där igen, Gunnar lever i det här. Ja, men jag har ju all nåd, och jag ska kunna ge till varje gott verk. Och det enda han kan tänka på, det är hans relation med Becker. Så han skickar iväg den, men tror ju kanske inte det går. Så när jag pratar med Gunnar säger jag: ja, men jag har ännu inte fattat något beslut som vd på Becker. Så det här skulle kunna bli mitt första beslut. Nu fattar jag mitt första beslut. Vi skänker den här färgen. Och som ni förstår, så jag är då ung, förstår kanske inte alla konsekvenser vad jag gör. Eller också förstår jag precis vad jag gör. I alla fall så, det var mycket trassel med det här. För vi tillverkar inte färgen, men... Och jag släppte...
Jag släppte det här. Och ibland kan det vara så att när du ger till ett gott verk, det kan ta 10-15 år innan du ser vad som hände. 10 år senare, minst, skriver Gunnar Olsson boken Rikets affärer. En bok där han berättar om sitt liv då. Och när jag slår upp den och börjar läsa och kommer till kapitlet som heter Patriarker och målarfärg, så känner jag bara en rysning genom hela min kropp. Och även om man inte nämner mig vid namn så känner jag igen detta. Men ser plötsligt någonting helt annat som har hänt här. Vad som hände efter mycket trassel, så kom det då lastbilar in till Lövholmen där den här färgen tillverkas. Det var stora mängder, alltså stora mängder. Med 200 liters fat som lastas på bilar ner då till Moskva. Och den höstdagen när den här lastbilen kör in vid Röda torget till den här stora kyrkan, Antiochia-kyrkan, råkar igen av en slump patriarken för rysk-ortodoxa kyrkan, det vill säga påven för ortodoxa kyrkan, han råkar vara just precis vid Antiochia-kyrkan en dag och ser den här stora lastbilen komma in med de här färgtunnorna, färgfaten. Och han frågar, vad är det här för någonting? Vad är det här? Och då säger den här prästen där då att ja, det är en svensk affärsman som har skänkt den här färgen. Och då blir patriarken så rörd sig. Finns det sådana? Ja, de är protestanter och pingstkarismatiker. Men det är sant. Jag vill ha en särskild ceremoni när jag välsignar den här färgen. Och jag ska erkänna då att Gunnar Olsson, han tackade för den här färgen. Och han skickade mig sedan ett fotografi som jag hade länge på mitt kontorsrum på Bäckers. På den här mannen med stort svart skägg och stor svart kåpa och någon konstig hatt. Och, alltså, jag hade inte riktigt, vad ska jag säga, kanske förståelse eller vett att uppskatta de här historiska kyrkorna. Jag tyckte bara det var udda med någon som stod och lade händerna på det 200 liters faten och bad. Så när jag lämnade Bäckers så jag kastade det där kortet. Det var kanske dumt, för nu förstod jag sen att denna patriark, den store då ledaren som på den tiden ansågs vara efter Jeltsin, den som folk mest såg upp till i Ryssland med 180 miljoner ortodoxa. Han välsignar de här och sen säger han, jag måste träffa dig Gunnar. Och jag lovar, jag ska öppna alla dörrar för er här i Ryssland. Och jag tänker efter det att det är klart, hade han stängt alla dörrar för pingstkarismatiker så kunde det ha sett ut på ett annat sätt. Jag har en annan berättelse från min tid som vd på Bäcker som har likheter och skillnader. Igen, alltså vi talar 20 år efter det händer som jag faktiskt till fullo, i alla fall jag får uppenbarelsen om vad den lilla gåvan var en del av att göra skillnad. Och jag tror vi har någon bild här från när jag var i Israel för tror jag 2 år sedan. Kanske 3 år sedan i Ashdod, och vi startade upp Focus Business School i Ashdod, Israel. Och då träffade jag, och det är bilden här då, vad blir det på er vänstra sida? Mannen i den röda jackan där, han heter Tom Hess. Och han är amerikansk profet, författare, som bland annat skrev boken Let My People Go, som jag läste på 80-talet som nyfrälst, där han talade om att judarna ska återvända från jordens alla hörn, men särskilt från Ryssland. Ryssland, alltså, jag har varit med och bett för de kristna som var förföljda i Ryssland, bett att det här kommunistmuren skulle falla. Det verkade helt omöjligt. Jag var med och bad också, han manade oss att på samma sätt som judarna hade ropat till fara och släpp mitt folk, skulle vi ropa till ryska ledarna, släpp mitt folk, och de judarna skulle komma från Ryssland till Israel. Jag var med på bönemöte på 80-talet och bad detta. Så han träffade jag tillsammans med Israel Pochter. Och Israel Pochter där är ju då en jude som leder en församling i Ashdod som har en enorm, alltså judiska folket är ju egentligen ett onått folk, väldigt få som mött Jesus. Men nu bryter de igenom. Jag såg alltså, de var 300 i församlingen, växande nya pionjärförsamlingen, en pingstkarismatisk församling. Och han, denna Israel Pochter, tillhör också den grupp som då blev frälst, han var jude, blev frälst i början på 90-talet in i Livets Ord, gick Livets Ords bibelskolor och åkte sen till Israel och startat då den här församlingen. När jag ser detta så minns jag då, några år efter jag var med och gav den första färgen då till
Moskva, så kommer ett annat telefonsamtal nu några år senare. Kommer ett telefonsamtal och det är någon som ringer mig. Minns faktiskt inte vem det var, men vederbörande talade om att jag ringer från Livets ord. Så, okej? Och vi har nu fått ett stort skepp som heter MS Restoration. Och det här skeppet har vi upplevt att vi nu ska använda för att ta judar från forna Sovjetunionen till Israel. Men det här skeppet behöver väldigt mycket renovering och det behöver målas. Okej? Här ställs jag då inför denna intressanta fråga. Och då tänker jag bara så här. Men Gud har satt mig här. Jag har varit med och bett i många, många år att den här kommunistmuren ska falla. Att judarna ska kunna ut ifrån Sovjetunionen. Och här kommer en möjlighet. Och här kommer en fråga. Är inte detta ett gott verk? Ska inte jag kunna vara med i varje gott verk? Så jag säger, utan att tänka, utan bara vad anden säger. Jag säger, ja, vi är med. Då insåg jag inte. Dels, ja, till saken hör. Det här båten som ni fick gavs av en man ifrån Seattle. Den killen som gav båten till Livets ord. Han var, när mina svärföräldrar, Nancys föräldrar, gifte sig i Seattle för länge sedan. Så var han sån här ringbearer. Han var med i deras bröllop. Ja, så det finns ju lite connection som vi säger så. Att en helig ande, han har sina trådar som leder. Så jag säger, vi är med. Och sen förstod aldrig jag, och ingen annan tror jag heller, hur gigantiskt stor den här båten var. Och igen, vi tillverkade inte den här sortens båtfärger. Så jag kontaktade en återförsäljare. Och efter ett tag ringde Christer mig då, som jobbar på den här återförsäljaren, och sa, P.O., vad gör de med färgen? Häller de den i vattnet? Och du vet, det kom faktura på faktura. Och jag konterade övrigt. Och jag får ju i ärlighetens namn säga att de här berättelserna har jag legat väldigt lågt med. Men nu har det gått över 10 år sedan. Och jag känner att det kan vara preskriberat. För man frågar, men fick du verkligen göra så här? Var inte det här trolösöt mot huvudman? Du var ju anställd vd. Och den frågan kan ju vara berättigad att ställa. Men jag kände att jag var här därför att Gud hade satt mig här. Och jag kände att jag ett ansvar primärt för resultatet. Inte någon enstaka kostnadspost. Jag kan säga, genom att vi... Jag säger detta. Under de här åren jag var vd. Jag var vd där i 6 år. 3 av de åren. De 3 sista satte vi vinstrekord. Vi byggde ut fabriken och anställde människor. Så... Jag tror att det finns en poäng. Och när jag bara var här i Israel och såg ändå det här på något sätt connection, att den lilla färgleveransen möjliggjorde att några judar kom från Ryssland in i Israel och driver nu en fantastisk verksamhet som når judar i stor skala. En liten gåva kan göra stor skillnad. Nu är vi i en situation att vi håller på med vårt hem på jorden. Vi har hört väldigt många gånger, de här berättelserna nu som jag har tagit, de ligger bakåt i tiden och mycket av dem sammanfaller med Livets ords härliga historia. Och det kan ibland vara lätt då att tänka att det bästa ligger bakom. Men det gör det ju inte. Utan då, det profetord som har kommit många, många gånger, det är ju att den kommande härligheten i detta hus ska vara större än den tidigare. Och jag tror att det är viktigt ändå att ta till det profetordet som gäller i en återuppbyggnadstid. Och på samma sätt löftet om att se och göra allting nytt. Det talar man inte titta, inte fokusera på det som har varit. Och det sammanhanget är inte därför att det hade varit någonting dåligt, hade varit en katastrof. Utan tvärtom, när det kommer, Jesaja profeterade, så är det för att man hade varit med om sådana enorma under. Så man kan, det kan inte hända igen. Men det är liksom fel tänk. Och de här grejerna som jag har varit med om, jag tror att jag ska inte tänka på dem. Gud kan göra väldigt mycket större saker. Men det beror inte på mig och det beror inte på dig, vad du har för förmåga eller rikedom. Utan det beror på Guds nåd. Och Guds nåd i överflöd som han ställer till ditt förfogande, det gör att när du ställs inför en situation där
ett gott verk presenteras, då kan du bara säga: tack Jesus att din nåd är nog. Tack för att jag har allt jag behöver och jag kan vara med och ge till detta goda verk. Det är det löfte som gäller för dig. Jag skulle vilja att vi ställer oss upp tillsammans och bekänner igen här att detta löfte faktiskt gäller för oss alla. Så om vi ställer oss upp och så kanske vi kan få det på skärmarna så ni kan se och vi tillsammans bekänner detta nu då två gånger här. Skulle vi kunna tänka oss att vi får till det? Ja, där har vi där. Jättebra. Jag vet att man vänder på huvudet också. Okej. Tack Gud att jag alltid och i allt har nog av allt och kan ge i överflöd till varje gott verk. En gång till. Tack Gud att jag alltid och i allt har nog av allt och kan ge i överflöd till varje gott verk. Amen. Varsågod och sitt ner och så får du titta på ett litet film. Jag tänker på det så många gånger hur något av det vackraste med församlingen är just hela detta att vi är en familj. Mm. En så stor, så bred familj, så många generationer, etniciteter. Men ändå ett och samma hjärta, en och samma familj. Mm. Ja, jag älskar ju församlingen. Jag tycker det är underbart att få ha växt upp med det. Det är en sån rikedom. Mm. I generationer så har vi gått till kyrkan på söndagarna och uppskattat hans församling. Det är ju enda platsen i samhället där någonting sånt här kan hända. Mm. Jag menar, normalt sett så är generationer skilda från varandra. Att bara se hur människor kommer samman och bildar någonting som är stort och heligt och färgstarkt. Och brett. Mm. Det är riktigt vackert. Ja, det är väldigt härligt. Och det är roligt att vi under det här året har fått göra någonting i det yttre. Väldigt, väldigt roligt att ha gjort en plats för barnen. Mm. Att barnen för första gången har ett permanent lokal som är deras. Ja. Att säga, gå till min barnkyrka, ungdomsloungen. Mm. Utan de har igen den här egna platsen, det här egna utrymmet där de kan träffas och känna att det här är min kyrka, det här är vår kyrka. Mm. Och naturligtvis vi har kunnat göra utifrån den här fantastiska insamlingen vi gjorde förra året. Och vi har också kunnat bygga den nya ventilationen som vi har längtat efter länge och behövt väldigt väl i bakre delen av kyrkan. Mm. Och också hissen för de äldre och rörelsehindrade, inte minst från torget upp till bakre läktaren. Mm. Som vi också har längtat efter så länge. Mm. Det är härligt att kunna se att också kyrkan i det yttre återspeglar det som händer. Det som händer just nu. Gud gör. Mm, det Gud gör nu är vi så oerhört tacksamma över. Det är bara den heliga andes vilja. Det är ingen människa, det är ingen speciellt. Utan att den heliga ande är över, kommer över oss och vitaliserar och helar. Och det är vi oerhört glada över. Mm. Och jag är så tacksam över församlingen. Den är så fantastiskt underbar. Mm. Som ger så mycket tid och bygger Guds rike på den här lokala platsen. Mm. Och många ger varenda vecka tid att ta hand om nyanlända, bygga gudstjänsterna, ta hand om barn, bre mackor, serva bibelskoleelever. Ja, men allt. Det här är en fantastisk församling. Det är det. Det är det. Och sen har vi kommit tillsammans och gör den här gemensamma insamlingen för att bygga också vårt fysiska hus. Mm. Så bara sluter vi upp på det sättet som skedde, vilket möjliggjorde de här sakerna nu. Mm. Och vi bara känner att tillsammans som församling finns det inga gränser för vad vi kan göra tillsammans. Och inga gränser för vad Gud kan göra genom oss. Mm. Och samtidigt som vi expanderar över hela världen så är det ju väldigt härligt att se hur vi också gör det i Uppsala. Våran stad. Mm. Och vi har ju i våra hjärtan att den här staden ska bli frälst. Mm. Att det finns många människor i den här staden som är hungriga och behöver Jesus. Och i den här utgjutandet av den helige ande så tror vi att Gud förbereder oss för att gå ut och bara vara smittsamma och lysa av Jesus. Välsigna den här staden och alla som bor i den. Ja, söka den här stadens bästa. Ja. Mm. Nej, jag tänker, man är tacksam för så mycket. Mm. Men all den här tacksamheten gör ju också att man blir så otroligt inspirerad och laddad på det som ligger framför.
Tänk hur de kommande åren, hur vi kan bygga vår församling tillsammans, hur vi kan betjäna staden, hur vi kan se den helige ande komma över oss på nya härliga sätt. Och också se till att vårt hus, vårt hem på jorden verkligen blir en plats där alla kan komma, alla kan känna sig hemma och alla kan möta Gud och möta en varm familj som älskar Jesus och älskar människor. Yay. In i framtiden, fram baby. Emot. Härligt, då ska vi ta vår avslutning av den här gudstjänsten. Bara att berätta lite grann här nu om vad som ligger framför i den här temaperioden och inte minst om några veckor. Men innan vi presenterar, det har jag sett fram emot. Innan vi presenterar målet för vad vi sträcker oss mot nu under de här kommande veckorna, så vill jag bara återkoppla lite grann till vad vi gjorde för ett år sedan. För ett år sedan gjorde vi för första gången en sån här Vårt hem på jorden satsning. När vi under några veckor talade om församlingen som familj. Men vi gjorde också en insamling till just det här huset. Och till att vi skulle kunna utveckla det och göra det till mer av en kyrka för alla generationer. Och vi hade inte gjort något sånt här tidigare och därför visste vi inte alls vilken typ av gensvar vi skulle förvänta oss. Vi vet att vi alltid har gett som församling väldigt mycket till både till mission och till lokalt utåtriktat arbete. Men den här sortens insamling hade vi inte gjort tidigare. Och det var så ljuvligt att se hur vi gensvarade tillsammans till den här gåvan. Vi tog alltså upp Livets Ords största söndagskollekt i historien. 2,28 miljoner kronor till att utveckla och bygga nytt här i kyrkan. Det är helt fantastiskt. 2,28 miljoner till vårt hem på jorden och vår kyrka. Och jag vill bara säga det här, för jag är fascinerad över denna församling på så många olika sätt. Det här var ju en kollekt som inte bestod av att två gav 1 miljon var och så gav alla de andra 0,28 då. Utan det var massor av människor som var med och alla gåvor bildade tillsammans den här fantastiska slutsumman. Väldigt många gav ju då i löftesoffer, alltså ett löfte om att betala in senare. Och det är alltid så i alla sammanhang att när man ger ett löfte så blir det ett visst, så att säga, ett visst antal löftesoffer kommer kanske inte betalas in alltid. Därför att man kanske tog i lite för mycket eller omständigheterna förändrades. Det är inget problem, det räknar vi alltid in. Men nu när vi räknar och ser hur mycket som har kommit in av den här gåvan, som från början då var 2,28 miljoner, de flesta gåvorna i löften, så är det alltså så att mer än 97% av den här summan har kommit in redan. Och det är helt otroligt. Det är helt makalöst att det är så. Och det här är bara så att du vet om det nu. Vad har den här gåvan producerat? För vi är väldigt, väldigt glada att kunna stå här nu ett år senare och säga att allt det vi sa att vi skulle ge till, det är färdigt. Eller det är på väg att bli färdigt inom kort. Barnkyrkan, som vi nämnde tidigare här, är färdig sedan länge. Vi gav och vi kunde bygga den här barnkyrkan. Faktum är att vi håller på att expandera barnkyrkan nu. För den är ju redan full. Det är underbart. Men det roliga är att när arenan är färdigbyggd, då behöver vi inte den här idrottshallen bakom barnkyrkan. Så vad vi kommer att göra nu under senvåren är att vi kommer att flytta väggen mot idrottshallen och bygga den längre bak. Och så bygger vi en läktare inne i barnkyrkan. Helt ljuvligt. Hela dynamiken i vår barnkyrka kommer att bli fantastisk. Men det här är finansieringen av det är ingenting som vi ger till nu, utan det är löst på annat sätt. Inte minst genom många fantastiska volontärer som kliver in där och hjälper till att få detta att ske. Så det drabbar varken förra insamlingen eller den här som vi står i stånd att gå igång med nu. Ungdomsloungen. Om du inte har varit i ungdomsloungen, så gå upp och titta. Även om du inte är i ålderskategorin som kanske naturligt hör hemma där. För det är en sån underbar plats. Full med ungdomar från morgon till kväll. Och som du hörde Sebastian, vår ungdomspastor, och Fabbe. Jag pratade med Fabrice här om veckan bara. Och sa, berätta för mig om ungdomsarbetet innan ungdomsloungen. Och ungdomsarbetet efter ungdomsloungen. Och han sa, det är all skillnad i världen. Tidigare kom ungdomarna en gång i veckan. Nu möter vi dem varenda dag, hela tiden. Ett jämnt flöde, 40, 50, 60 ungdomar i ungdomsloungen hela tiden. Och vi kan bygga relationer, vi kan be tillsammans. Och det blir en sån känsla av samhörighet.
Och jag ska säga, det märktes till och med på ungdomsmötet nu i fredags, att det är någonting, inte bara den heliga ande, utan också en hjärtat samstämmighet som har kommit över ungdomsarbetet på ett härligt sätt. Vi håller på att färdigställa också ventilationen, helt ny ventilationsanläggning i den delen av våran kyrka som vi verkligen har behövt. Det har varit antingen för varmt eller för kallt inne i kapellet och barnkyrkan hela tiden. Men nu får vi ett bra luftflöde och vi får en bra temperatur där inne, vilket är jättebra. Och så har du hissen också då för de funktionshindrade seniorerna upp till våra läktarpartier som nu går via torget. Så vi är jätteglada över allt detta. Dessutom, när vi har gjort allt detta som vi förutsatte oss, så har vi faktiskt också en del pengar över från förra årets insamling som vi nu skjuter in i det här årets insamling och hjälper till att ge vingar till det vi drömmer om nu. Och det är det vi kommer in i nu då. Så spännande med Livets Ord. Vi har så många, 8 olika byggnadsprojekt på gång på en och samma gång just nu. Dels har vi haft ett teologiskt byggnadsprojekt, ett kulturellt byggnadsprojekt, ett strukturellt. Men även alltså 8 rent fysiska byggnadsprojekt. Vi bygger ut våra skolor, vi bygger ett litet hus i den riktningen. Och dessutom vi gör om yttertaket och det hela det glaspartiet ni vet längst fram på kyrkan ska vi byta ut. Och renoveringar och upprustningar och expansioner. Fantastiskt roligt. Men det vi tänker om på nu då, när det gäller den här nya perioden som vi kliver in i nu och ett nytt trosteg som vi kan ta tillsammans. Vi har försökt att lyssna in församlingens röster. Vad behöver vi nu när barnkyrkan är gjord, ungdomslandskyrkan är gjord, ventilationen finns där, hissen finns där. Vad är nästa sak som vi drömmer om? Vi drömmer om massor med saker. Men vad står högst upp på önskelistan? Och med en enad front så har alla generationer som vi har pratat med sagt, det är våra gemenskapsytor. Det är torget, det är kafeterian, det är hela yttermiljön. Det intrycket man får när man kommer in på Livets Ord. Allt det som har med det att göra. För vi är en underbar plats där folk sänds ut, men vi är också en lokal församling, en familj. Och vi behöver ett vardagsrum lite tydligare. Vi behöver plats och utrymme bara för att kunna sitta och umgås, prata med varandra och låta Herren också svetsa oss samman ännu starkare i en familjär enhet. Så för att börja jobba emot det målet och också faktiskt lösa en fullständigt omöjlig ekvation rent mänskligt sett. För vi sa från början, det måste vara mycket mysigare och varmare och mer hemtrevligt å ena sidan. Men vi måste få in mycket, mycket mer folk å andra sidan. Och det här går egentligen inte att kombinera yteffektivitet med hemtrevnad. Det är ju motsatsord liksom. Men vi tänkte allt är möjligt för den som tror. Och vi är en trosförsamling, så vi ska nog kunna hitta någon sorts kombination av allt detta. Så vad som har hänt nu är att under ett antal månader så har en arbetsgrupp jobbat med detta. Den har bestått både av anställda och volontärer. Människor som representerar den stora bredden av vår församling. Jag har inte varit med i den, styrelsen har inte varit med i den. Utan det är en arbetsgrupp av människor som har liksom fått det här projektet och jobbat tillsammans med en inredningsarkitekt. För att ta fram lite olika tankar på hur vi kan sträcka oss framåt. En sak som var väldigt rolig då, det var att när de här arkitekterna först besökte våran kyrka blev de otroligt imponerade över denna kyrka. Ingen av dem har varit här tidigare. Men de talar utifrån sin terminologi och säger, det här är en byggnad med ett mycket starkt formspråk. Jag har aldrig hört det sägas om våran församling faktiskt, men jag gillar det jag hör. Och by the way, ska vi inte ta åt ge den här kyrkans arkitekt Lars Hallgren en riktigt stor applåd. Och inte bara den här kyrkans arkitekt utan mängder av Livets Ordkyrkor och även andra kyrkors arkitekter för den delen. Men då, de lyssnade in då, vad vill vi visionärt? Vi vill ha en familjekänsla, vi vill ha gemenskapsytor, vi vill ha mycket, mycket mer plats. För det skär i mitt hjärta när folk går hem efter söndagsgudstjänsten, för det finns inga platser att sitta på. Så kan vi inte ha det. Men samtidigt, vi måste ha en värme i omgivningen. Man ska gå in på Livets Ord och känna, wow, här vill jag vara kvar hela dagen. Och så började de här arkitekterna jobba utifrån de premisserna. De tog fram massor med olika förslag och flera sa vi nej till. Men så kom ett förslag som vi kände, eller arbetsgruppen kände, det här ringer någon sorts liten klocka på insidan av oss. Och då började de egentligen utgå från tanken om att vi tycker att den här kyrkan ser ut som ett växthus.
Och då tänker jag på glaspartiet där ute. Ni vet, jag hade riktigt inte tänkt så. Jag har sagt det många gånger. Att den här församlingen ska vara ett växthus. Det ska vara som att vi har ett glastak här över. Och så ska solen lysa igenom. Och så ska det kunna växa upp underbara saker underifrån. Och så när vi hörde detta med växthus och trädgård. Där folk ska få växa upp. Så tänkte vi, det här låter bra. Så vad de har gått vidare med nu. Det är alltså ett tema som har med växthus och trädgård att göra. Fullt med träd och planteringar och grönskala och allt möjligt som kommer att slå igenom här ute framöver i det vi sträcker oss emot nu. De bilder som vi visar nu är alltså inte faktiska bilder av Livets Ords kyrka. Var kommer den där kupolen att byggas någonstans? Utan det här är vad arkitekter kallar för moodboards. Alltså inspirationsbilder som säger typ så här. En smak av det här. Och så vidare och så vidare och så vidare. Men det här där ringde rejält in i arbetsgruppens hjärtan. Och sen när jag fick höra om det senare så tänkte jag bara yes, det här finns något vackert i detta. Vi har ju förresten en skola redan som heter Trädgårdsskolan. Så vi är ju halvvägs där. Dessutom så har vi underbara ord om detta. Alltså vi ska vara som en vattenrik trädgård, en källa vars vatten aldrig sinar. Vår själ ska vara som en vattenrik trädgård och de ska inte sörja mer, står det i Jeremia 31. Som en trädgård låter sin sådd växa upp ska Herren låta rättfärdighet och lov som växa upp för alla folk. Så det finns något riktigt härligt med detta. Men vi tar och tittar på en övergripande skiss här och nu av... Ska vi se ytterområdena. Nu syns det väldigt dåligt för du sitter långt bort och vi får inte bilden större än sådär. Men jag ska förklara lite grann vad tanken är här nu. För det första, vi har delat in ytterområdena i två delar. Trädgårdscaféet som är hela våran entré där nu bokbutiken ligger och vår kafeteria kallar vi från och med nu då, eller från att det här sätts i verket för trädgårdscaféet och allt folket sa. Och torget går då under benämningen orangeriet för att stämma överens med hela trädgårds- och växthustemat. Och det här är så otroligt spännande och roligt. Vad det handlar om, ni ser det här rutmönstret. Det är alltså golvet. Vi tänker oss att bygga ett helt nytt golv, lägga ett helt nytt golv med olika toner av grönt då som kommer att bli otroligt snyggt. Nu är det väldigt nedtonat i färgskala för att det ska synas allt det andra. Men rutmönstret är alltså ett helt nytt golv i hela ytterområdet och på torget. Och vi nu börjar här, det tillkommer ju träd och växter och allt annat. Det här är ju en väldigt basic skiss. Men om vi börjar med trädgårdscaféet och tittar lite närmare på det. Så en sak som vi gör då i den här skissen är att vi tar bort den stora butiken. Vi säljer redan nu, som alla bokhandlar gör, mest på webben redan. Och vi känner att i valet mellan att ha en väldigt stor butik där vi kanske inte säljer så mycket att det är motiverat och samtidigt å andra sidan förlösa gemenskapsutrymmen, så vill vi förlösa gemenskapsutrymmen. Så vi komprimerar den, gör den mindre och placerar den på annan plats. Och istället så får vi då loss hela den här vänstra sidan till en enda stor kafeteria, ett enda stort kafeteriaområde. Sen kom det en lysande idé från en av våra barnfamiljer. Alltså det vore så bra, sa de, om vi kunde ha två stycken olika kafeterior med olika inriktning. En som heter Fika Premium och en som heter Fika Basic. För när jag och mina barn ska köpa fika efter gudstjänsten, då vill vi ha limpsmörgås med ost och röd saft. Men vi vill ha mycket av det, vi vill ha snabbt. Medan någon annan kanske vill ha en cappuccino och en bagel eller något liknande. Och då tänker jag, om det här är en bra tanke, vi vill göra församlingen familjevänlig. Eller hur? Och då kan du välja vilken kö du vill ställa dig i. Men med det här förslaget så ligger alltså den ordinarie kafeterian till höger, som då blir Fika Premium i det språket. Och sen startar vi också en ny så att säga, utskänkning av kafeteriavaror på vänster sida. Och där blir då Fika Basic. Förstår vi tanken? Känns riktigt, riktigt spännande. Och bara några modbilder här nu då, för att du ska se ungefär hur tankarna går. Arkitekterna älskade, det här är roligt, de älskade våra ledstänger på de två trapporna i entrén. Jag är ledsen Lars, jag har aldrig ens tänkt på ledstängerna, men nu förstår jag att de är fantastiska. Och de tänker de här vita ledstängerna, åh det känns franskt, det känns bistro.
Så nu har de liksom jobbat de här på att återskapa de här i hela ytterområdet. Inte minst i kafeteriadelarna då. Gör de lite mer franska och rottingmöbler och stora träd och allt möjligt. Visst är det roligt det här? Åh, det är så fantastiskt. Jag tror vi har några fler bilder också som de utgår från här nu. För att bara skapa en miljö som känns dynamisk, spännande och levande. Och inte minst, mina vänner, sammanhängande. Det vi tänkte som värsta möjliga scenario här, det är om vi börjar liksom att dutta i något litet område där ute. Och så duttar någon annan i ett annat del av lokalen. Och så har vi 7 olika teman som bara uppstår. Därför att vi allihopa håller på med olika saker. Det här talar vi om en sammanhängande vision. Ett sammanhängande tema som slår igenom i allt detta stora. Om vi då går över till orangeriet. Och tittar på det. Så finns det några riktigt roliga och spännande nyheter i deras tankar som vi tyckte var så härliga att höra. En av dem är att istället för de 2 små dörrarna som vi har där, det leder till att ingen som inte vet vad som finns där bakom vill gå ut där. För man vet inte vad som finns där och det är inte så inbjudande kanske. Och vi får massor med nya människor i vår kyrka hela tiden. Så istället för de 2 stängda dörrarna som man inte ser igenom, så vill man bygga 8 stycken dörrar som man ser igenom där. Det innebär att redan när du kliver in på Livets ord så ser du rakt in i kyrksalen. Det är också en sak ibland när folk kommer in här, de vet inte vart de ska gå. Det finns en kyrka här någonstans och vi tycker att självklart du tar till vänster och sen går du hela vägen ner och så in där. Det kan vi, därför att vi har gjort det tusentals gånger. Men det finns något väldigt härligt i att du kommer in på Livets ord och så ser du rakt in i kyrksalen. Det viktigaste rummet i hela vår kyrka. Och då gör vi också det till huvudingången i kyrkan. Du kommer in och du kan gå rakt fram och rakt igenom de 2 gångarna längs orangeriet, jag höll på att säga torget. Och så kommer du rakt in i kyrkan. Du kan självklart gå vid sidan också om du vill hänga av dig tröjor eller jackor eller liknande. Men det här är liksom huvudvägen in och ut ur kyrkan. Och det känns så spännande. Vi gör en permanent scen. Du ser den högst upp. Det är bord och stolar på den just nu. Men många gånger så har vi program där. Vi har seniorsamlingar. Hennes frukost. Och vi sätter upp scener och tar ner scener. Och nu gör vi istället en permanent scen med permanent ljud, ljus och så vidare och så vidare. I och med att den här nya ventilationen som vi bygger ersätter den gamla, så kan vi ta bort de här enorma trummorna i taket inne i torget och öppna upp hela vägen upp. Och det skapar också helt nya möjligheter att göra den här lokalen riktigt, riktigt fin. Här har de en underbar tanke att vi liksom målar i olika gröntoner taket och så hänger vi upp tjågvis med rislampor som de tycker liksom, då blir som ett mål över en äng ungefär. Och de visar oss den här bilden. Bara för att liksom gestalta luftigt, men samtidigt, även om det är stort, så blir det fortsatt väldigt vackert, väldigt trevligt och väldigt varmt och inbjudande. Så man köper alltså fika på Fika Basic eller Fika Premium. Och så kan man sätta sig antingen i trädgårdscaféet eller gå in på orangeriet och sätta sig där. Tänker sig arkitekterna och kommer med väldigt bra idéer också när det gäller kombinationer av både större bord där många sitter och också lite mindre grupper. Så man kan liksom välja var man vill sätta sig någonstans. Och det där till vänster vill jag kalla bur, men det är inte en bur. Har jag noggrant blivit upplyst om. Utan det är bara ett sätt liksom att, som en liten, vad kallas de där som man har i personer, typ. Paviljong, ja. En massa Livets ords paviljonger som sprids ut över orangeriet. Och man kan sitta där i soffor tillsammans eller man kan sitta vid större bord som man sätter ihop i olika sättningar. Och så bygger vi också ett lekområde för de små barnen. Vilket gör att hela ytterområdet blir ännu mer barnvänligt och ännu mer familjevänligt. Ungefär som ni vet är lekområdet på Gränby centrum. Ja, ni som är barnfamilj vet vad jag menar. Så de gjorde en första väldigt, väldigt basic skiss nu. Alltså det här ska läggas till så mycket mer. Men om vi bara tittar på den. Av liksom en potentiell framtid för torget. Det är både stolar av alla slag. Det är grupper. Det är de här lamporna och så vidare. Och
summa summarum, älskade församling, i och med allt detta skulle vi få den här varma, harmoniska, välkomnande, vackra yttermiljön och samtidigt gå från 180 platser till 340 platser i hela våra gemenskapsytor. Allt är möjligt för den som tror. Och det här är liksom bara som en liten signal, en liten en ton av vad vi vill sträcka oss efter. En levande, dynamisk yttermiljö på Livets Ord. Där alla kan komma när som helst, känna sig hemma. Känna sig att det här är en plats för mig. Dels där jag får plats rent fysiskt, men också där jag kan vara innesluten i en skön, familjär vardagsrumsmiljö. Samma sak som vi ska prägla våra gudstjänster, också få prägla utseendet på alla våra ytterområden. Allt det här är en jättestor renovering. Vi talar om nytt innertak och nya golv och ny inredning och mycket av det här slaget. Så vi vill inte säga så här nu att nu ska vi försöka få in alltihopa på en och samma gång. Utan vi låter den här helhetsdrömmen, helhetsvisionen leva. Kanske ta 2 år, kanske ta 3 år. Men vi fortsätter att ge till den för att bygga den hela vägen till mållinjen. Förstår ni? Så det vi får in, det får vi in, och så kan vi förlösa det in i den här tanken, in i den här stora övergripande drömmen som vi allihopa är en del av och som vi alla bär. Och nu är min fråga, hur låter det här församlingen? Vad tycker ni? Åh, vad roligt! Yes! Och det här ligger alltså inte 7-10 år in i framtiden. Vi kan se det här snabbare än vi anar. 2 år, 3 och går så här fort. Och jag bara längtar efter att se detta. Slå upp dörrarna för Uppsala och säga välkommen hit, välkommen hem. Inte bara här inne i gudstjänsterna utan i hela vår gemenskapsmiljö. Ska vi bara ställa oss upp tillsammans här nu i avslutningen av våran gudstjänst.